Ja, då ska ni vara väl hjärtligt välkomna till ytterligare ett avsnitt av Ultimate Guitar G podcast Jag heter Ulf Edelund. Och jag heter Fredrik Hegammar. Göt Fredrik. Men du, vad ska vi snacka om idag då? Idag ska vi snacka om uh, unicorns. Mm -hmm. Alltså, the most valuable guitars. Vintersgitarrer alltså? Mm, mm. Exakt. Ja. Ja, exakt. Uh, vi ska också följa med Fölster när han pratar om Rosewood. Mm -hmm. Bara en sån sak. Ja. Och så ska vi prata om ett par otroligt briljanta haha. strängar från Stringjoy. Kotade strängar från Stringjoy. Ja, vad spännande. Häng med! Yeah. Ja. Ja, på förekommande anledning. Ja, vi har, vi har ju precis... Förra avsnittet gick vi lite djupare i... Fredriks nya beroende. Eh, ja, Jag hoppas jag läm lämna det bakom mig. Jag tror inte det. Men, men jag tror det är mitt där. uppe i det faktiskt. Jo, nej, ja. men eh, precis. Mm. Och i det här då så, det blir ett avsnitt om vintage igen då. då. Mm. Vi, håll, lovar håll att inte, vi lovar att vi inte bara ska <laughs> prata om vintage i den här podden. Men jag stöter på en väldigt intressant grej som jag tänkte jag skulle vilja dela med andra. Eh, det är nämligen så att eh, den här, det finns en skrift som har kommit ut Måste ha varit sen 80-talet, kan det vara det? Ja, den säkert funnits i 40 år alltså, det tror jag. Ja, den heter Winters... Mm. Guitar Buyers Guide. Ja, och det är Vintage Guitar, alltså tidningen, Exakt. som har gett ut en Buyers Guide i många, ja. många år. Mm. Och, då, och, och, och här hade vi lite olika meningar. Du menar, var har de fått de där priserna ifrån? Mm. Mm. <laughs> vi tjafsade mm. lite om det. Men mm. det är så här att personen då som driver den här, som jag kan kolla upp vad han heter, för det kommer jag inte ihåg nu i huvudet. Ja, han har då ett advisory board av olika handlare i USA. Mm. Det här är USA. Mm. Eh, som han får ta del av deras försäljningslistor. Alltså vad de har sålt. Mm. Så det är inte vad de begär, utan vad de har sålt. Ja. Och det är så det har gått i alla år, att de har fått ta del av det här, och då har de då skrivit den här guiden. Just det. Och förr i tiden så kommer jag ihåg, det, det var ju verkligen Bibeln. Ja. Fanns i varenda gitarraffär, både i Sverige eller var man än var så tog de fram den när och kollade, ja ah, det här kostar den så. Mm. Innan Ebay, innan Reverb, innan Blocket liksom. Ja, innan internet framförallt. Ja, precis. Och grejen är att, att den här Guiden från Vintaguitar var ju liksom som sagt det enda man hade. Och då som nu så var det väl lite grann i USA som styrde vintersmarknaden Ja. Och då är alla hög, ännu högre grad än vad är nu. Mm -hmm. Sen har ju väl den här fått lite kritik de sista åren, därför att det har varit ett tryckt katalog som... Och sen har ju allt gått så otroligt snabbt de sista fem åren. Ja. Så att det är många som menar på att tryckta priser, och tryckta price guides är ett, någonting från det förflutna, för att det blir så snabbt omodernt. Ja, men det är som att kolla aktievärdet på en tidning som är ett halvår gammalt. Ja. Det går ju inte. Nej. Men, men den har, jag tror att, och då kanske liksom eh, bires Guide har förlorat lite grann sitt värde som referensmaterial. Men inte desto mindre så... Det är en kulttidning och, ja. och de, de, folk köper den fortfarande för att det är en, det är en referens. liksom. Mm, och mm. grejen är så här att det är svårt att få referens. För att man går in och tittar på vad handlare tar. Mm. Man går in och tittar på Uh, vad Reverb har för mm. priser och mm. man kan också då om man är medlem där kolla på, på vad de är sålda för. Mm. Uh, det är ganska missvisande siffror ibland för att uh, det är... Ja, alltså man säger all statistik och Vi kommer till det för vi ska snacka om Unicorn som det finns ändå mindre statistik på. Topp 20-lista ska vi köra. Ja. Och det, och det har att göra med att ju färre instrument som säljs, desto mindre statistiskt säkert är det förstås. Såklart. För det kan ju vara liksom, oj, det har gått, jätte, gått tre instrument på ett år och alla har varit jättedyra, eller så spretar de jättemycket. Utan det är som all statistik, att ju mer grundmaterial du har, desto säkrare blir statistiken. Så att det är väl därför det heter en guide och inte liksom Statistics eller vad Ja, så men så precis. Och mm. det fina är då att den här Vintage Guitar eh, Bias Guide har också då startat en podcast. Eh, där man liksom kan gå in och höra den här Straight from the horses mouth. Mm. Vi gör en liten ...samman... Vad säger man? sammanställning, eller mm. vad man säger. Mm. Mm. Eh, för att dela med sig till er lyssnare av. Eh, för att jag var fascinerad att lyssna på den, jag tycker att det är kul. Mm. Eh, och man tappar ju hakan. Ja. Innan vi går in på den, för det är en topp 20-lista, jag vet inte om vi hinner gå igenom allt, men vi ska försöka. Var det någon av de här platserna som du blev förvånad över? Eller var det så här, ja det är klart att den ligger på topp 20. Eller var det någon så här, va? Eh, vad kände du? Nej, det var faktiskt ingenting nytt för mig, kände jag. Vad, vad kände du? Jag tyckte nog att... Jag det var... Vi ska komma till det, men jag tyckte... Det jag blev förvånad över, eller jag blev inte överraskad, men jag... Här, det hade jag kanske inte väntat mig, att det var så mycket akustiska gitarrer där. Ja, just det. Och sen så var det en som jag tyckte var... Som stack ut, och det är ju den här BigSpee-gitarren som... Mm. Som jag tyckte var lite konstigt, att den hamnade där. Och det kanske beror på att den har, har blivit så dyr, men den är ju... Den, är, den hamnar ju lite grann utanför gängse vintage-marknad, så att säga. Mm. Eh, annars så... Var jag inte jätteförvånad, tror jag inte. Alltså jag tror att i alla fall 80-90% av det här hade jag förväntat mig skulle ligga där, tror jag. Ja, men verkligen. Mm. Mm. Ehm, då ska vi se här, Vintage Guide. Vad heter han då mannen här? Ram Tooley heter han. Mm. Som gör den. Mm. Ehm, ja, men vi sätter väl igång tycker jag. Ja. Och kör, så får ja. vi se. Så här För att, som sagt allting är, är trender hit och dit. Men han pratar också om så här annual return, och det är lite mm. spännande. Ska vi börja i 20 och gå till uh, the price of the winner, eller ska vi börja högst upp? Och... Ja, det, så, ja. Så, ja, hinner vi med alla då? Ja, men då får vi skynda på. Får... <laughs> Okej, okay, för att det, det, mm. det är några luckor. Han mm. hoppar över 17 till 19, mm. och han hoppar över 5 till 7. Mm. Men egentligen inte, jag, jag, mm. jag tolkar det där. Men vi, vi kör på plats 20. Ja. Och vad, vad hamnar där? Men plats 20 så hamnar Gretch White Penguin. Aha. Eh, och Den har ju faktiskt stått, eh, enligt vad de pratar om, då. Han, den här podden då eh, så intervjuar han Wellstrong Guitars. Och Det är ju en unik affär på Long Island i, mm. i New York som har Oftast flera av... Där kan man gå och testa liksom så här, unicorn om man säger så. Ja. Och de har ju oftast inte bara en utan de har oftast flera. Ja. Om det nu inte bara finns en. Så som, som, som han som har nu hade också delägare i det som heter We Buy Guitars. Som var en av de här klassiska vintage-dealersarna på 80, 90 och 2000-talet. Ja, precis. Mm. Nej, men White Penguin är ju en sån där som... När jag först hörde talas om den 20, 30 år sedan, då var ju den... Up there. Då tror jag den var dyrare än en Burst och dyrare än... Säkert. Alltså då var den så här. Men den har ju liksom du de säger, den har inte rört sig på 20 år. Nej, 10 år mm. säger de. Mm. Men de vet inte heller hur många som har gjorts. De Nej. uppskattar 50-100 stycken. Ja. Och man ser dem väldigt ja. sällan. Men de mm. ligger runt mellan 70 och 10, mellan 70 och 100 000 dollar. Ja. Ja. Så mellan, runt en, en miljon. Ja. Om man, om man hittar en sån. Mm. Alltså enligt, allt vi säger nu är, är nu enligt den här priceguiden. Guide, ja. De siffrorna, det är inte vi som ja. hittar på. Då kan jag ska, kanske någon undrar, men White Falcon då? Men den är inte ens närheten av en White penguin. Och White, White penguin är ju då en, en Duo-jet, fast den har en White Falcon-skrud. Det är ja. alltså en halv, det är en, en deras halv, eh, Alltså vad heter det? Uh, alltså en Duo-Jet mm. är ju ihålig. Honey ju... I shrunk the Gretch. Ja, precis. Så, men den har liksom det vita guldet, allting som en White Falcon. Men den är liksom en Duo-Jet-format. Ja, men precis. Superovanlig om man hittar, alltså på 50-talare så att säga. Mm. Mm. Ska vi köra sex... Nu är det ett hopp här då. Ja. Man, jag vet inte varför han hoppar över det, men skit På sextonde ja. plats har vi då de här Gibsons eh, Double neck gitarren och de här EDS. Och, och ni som tittar på Tom Bukovac har väl sett det. Det finns olika varianter. Det finns alltifrån eh, två sexsträngare, det finns alltså en liten sexsträngare, Piccolo sexsträngare, heter det, det? Ja, eller tenor. Eh, tenor ja precis. Eh, till eh, bas, det, det finns massa Mandolin olika. Också. Mandolin ja, också. Ja. precis. Ja. Men, men de modellerna, EDS kallas de tydligen då. Och, och, och jag, jag har försökt kolla lite men EDS heter ju även, alltså den, man tänker dubbelhals, så tänker man Jimmy Page och man tänker live. Ja, den menar jag inte. Nej, precis. Utan för det är den här som ser ut som en SG-2 halsad SG, utan mm. den de menar efter är den här som är tjockare, som är akustiskt va, som är IH ja, precis. Som ihålig. Som, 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 som har även... Um, Binding. eller Curve. Den är Curved, ja, ja precis. Den har liksom, så att den, den, och det finns, jag sett, jag tror att det finns svart och vita och lite olika färger. Och de är så otroligt coola. Alltså. Ja, och det mm. som är så häftigt, ni som tittar på BookWalk vet vad jag pratar om, men det är när han spelar på, på den där, Lilla, alltså tenor, han har en sån med en vit med en... Tenor och sex stängar, va? Alltså, sex mm. tenor och en vanlig. Och så mm. låter man liksom micken vara på på den vanliga där, den så blir det såhär änglalikt. Så Just det, det bara åker med. Liksom. Det liksom. ja, ja, det är så sig. jävla magiskt ljud. Ja. Alltså. Men mm. de, de ligger eh, 100 000 dollar uppåt. Ja. Eh, och de, har, dubblats, eh, de har dubblat värde var 50 år. Ja, helt otroligt. Mm. Så att mm. den har en, eh, skulle det vara en aktie så skulle den vara väldigt bra return. Och det på. känns som att både den framförallt då, är någon som som har seglat, folk nog har känner till den, men det känns som att den är en sån gitarr som har de sista tio åren fått lite mer fart för att folk har börjat använda dem mer. Ja, er. men jag så tror mycket för bok också. Det kan ju vara faktiskt, att han har synts med den. Ja, ja, exakt. Och liksom, man har sett dem, men man kanske inte har hört dem. Mm. Om du förstår vad jag menar. Nej. Eh, men det, det är ovanliga gitarrer. Jag, det, de sa inte många som har gjorts, men jag tror Nej. inte att det är många. Så. Nej. Det kan säkert vara 50-100 mm. någonstans. Ja. Cool. Super, kanske inte superlätt liksom, att jobba med, men om man lyssnar på de här videorna, framförallt med bokverk, så hör man att, att, att ja, det är ett verktyg. Ja, man förstår vilka, varför man använder ja, den. Liksom, det finns utrymme för det. Mm. Okej, okay, vi går fortsatt uppåt stegen. Vad hamnar vi på då? Ja, då hamnar vi på eh, Gibson 335 naturfärgad, natural. Okej, okay, vad är vi då någonstans? Dotnek. 59 är viktigt här. Okej, okay, men vilket, vilken plats? Ja, Eller... nummer, 15. nummer 15. Plats okay. nummer 15. All right. Ja, precis, och en, en natur-Dotnek natur, är ju... Ja, det är ju... Ungefär, mm. de uppskattar till 200 jorda. Mm. Eh, och det som är viktigt då att det är 59 som har med halsvinkel och grejer att göra. Och Just också där. laminat, du var tre eller två och så, de pratar massor om det. Fintop fin var väl egentligen 57, kanske tidigt 58. Men, men det är ju framförallt halsvinkeln 59 som blir Exakt, rätt, liksom. precis. Ja. Då har den en satser där. Mm. Eh. Och kanske något fetare band också eventuellt 59. Så var det på börsen också. Ah, ja, men så kan mm. det ha varit, precis. Mm. Då pratar vi 100 000 dollar plus. Ja, ah. shit alltså. En miljon drygt för en ES-35. Ja. Och de sa också att just mm. den här eran, det finns väldigt mycket så här custom, call, alltså inte custom color, men custom beställningar. Ja, alltså, efter, svarta har man sett, och ja, med olika svaj. Ja, exakt, man, och, ja. och krå, eller nickel, eller gold, eller liksom, mm. så det finns massa mm. olika varianter. Mm. Men just den här naturen och eh, när vi var uppe i Umeå, på museet där, ja, de har ju de har en, en jättefin. Mm. 58 va, utan bagning, så var utan i sa fem Det är sant. Mm. Det hade de inte två. Det kanske de hade. <laughs> ja. ja, men det är ju en äh, riktigt cool gitarr som har fått lite revival, det här naturfärdigt, för Det har ju varit... Alltså, Naturfärdiga gitarrer kommer att gå lite med trender. Så här. Ja, och, det, och jag tror att den, alltså, går man tillbaka 20 år så var inte den lika het som den är nu. Men sen, sen var det så att folk fick upp ögonen för den och förstod hur ovanlig den var och då drog den iväg. Liksom. Ja, men också så var det ju Beatles då, Lennon som eh, inte på en 335 men dock i, i, ja. i, i ögonen på hans, folk. Hans kasino var ju strippad, alltså, så det kanske bidrog. Ja, precis. Bidrog mm. nog väldigt, väldigt mycket. Mm. Vilket är en bra brygga till nästa gitarr på Jag plats nummer 14. Mm. För där kommer då Rickenbacker 325 från 1958. inte 335? Eller 25? 3,25. 3,25, okej. Okay. Ja, just det. Sex stycken gjorda tydligen. Ah, ja, ja, precis. 3,25, ja, precis. Ja, och det var... Den är ju bara känd för att John Lennon har haft den. Ja, och, och den är en sån där som jag inte har tänkt på, lika väl som nu kommer upp på listan här, kommer till den här Big Spin. För att jag menar, när sex stycken gjorda, av en gitarr, det är klart, och sen har John Lennon använt det, det är klart att den hamnar på en miljon. Ja. Men i övriga riken är det inte ens närheten liksom, Nej. av de pengarna. Nej. Så att då tycker jag känner att det känns lite som en, men, men en freak-grej. Liksom, ja, men precis. Mm. Och, och den här listan, det kom ju och går grejer lite grann, så här, men nu har den ju liksom samlat in den här informationen och då har den funnits där. Liksom. Ja, precis. Och det är en vintergitarr och det är en av de stora tillverkarna, så fair enough. Ja, den, mm. men den är ju rare som tänder på en kyckling eller vad man säger. Ja. Chicken teeth eller det Ja, och det jag menar är liksom att du skulle kunna plocka en one-off-variant från en annan tillverkare som kostar två miljoner bara för att ja. den har en association med en känd artist ja. och den är ja. ovanlig. Jo. Så att, ja. ja men, men den var med ja. här, ja, på absolut. plats nummer 14. Mm. Plats nummer 13 är en gitarr som verkligen är i ropet just nu och mm. har varit senaste två åren åtminstone. Det är ju Fender Blackguard Broadcaster då. Ja, fast den har varit i ropet många, många jo, men jag, år. Jag, jag vet inte om det är bara för att man, jag kanske har sett dem mer än någonsin i och med att jag har Massa vänner nu som samlar på dem där i, mm. i, i Tyskland bland annat. Och sånt. Men de har varit i ropet länge. Det är väldigt eftertraktade gitarrer. Men ja. de har dragit iväg. Och just på 13 plats då ligger då den här broadcasten. De mm. uppskattar det till 150 stycken jordar Ingen vet. Nej. Och priset över väl? Upp... 200 000 euro. Ja. Eller dollar. dollar. Sen är det 2 miljoner. Och är gör... no än ännu dyrare. Ja. Men grejen är liksom att jag har ju hört liksom Halkan snacka om sina brådar liksom. Ja, liksom. Så, att, ja. så att jag tror nog att broadcasten har nog ändå i många år varit den som har varit coolast. Men jag tror att värdet på den har nog dragit iväg nu. Och det är ju ja. liksom eh, första elitaren Ja. Mer eller mindre, ja. kan man säga. Ja, precis. Exakt, den hette väl, de hade väl någon pre-production-variant som hette Esquire, 2 men det var väl inte broadcasten som var den första som kom i produktion. Mm. Väldigt få gjorda, för sen kommer ju Telecaster, och storyn är ju att Broadcaster var ett namn som Gretsch använde, så de fick inte använda den. Men hette det första Esquire? Nej, den första Esquire den... kom ju sen, det var ju med en mick. Ja, visst, men första gitarren som någonsin gjordes, tror jag att det var Esquire, och han hade två mickar. Fast jag vet jag tror inte den kom i produktion. Nej. Och sen blev det Broadcaster. Och sen så när de blev stämda så var ju Fender snål, så han klippte bort Broadcaster, och så blev det NoCaster. Och sen kom Telecaster namnet 52, hör jag för mig om någonstans. Ja. Mm. Ja, broadcaster, men ja. Det är coola mm, gitarrer. Och, mm. och, och eh, nej men, tysken här är ju en sån broadcast... Eh, kop, eller? Jo, det är broadcast, Vad står det på huvudet på den? Kolla det. Jag ska se. Jag tror det är Telecaster, Nej. Det tror jag inte. Det är det no Nej, det är det Broadcaster. Broadcaster, precis. Broadcaster-replika. Så det var ju liksom den svängen som jag kom i kontakt med de där riktiga också. Jag tycker den står så väl den där faktiskt. Ja, men faktiskt. Och att då ändå en broadcaster är kanske den mest ikoniska Fendiguran hamnar först på trettonde plats. Det är intressant. Ja. Ganska mycket trä före. <laughs> ja, ja, det kan man lugnt säga. Eh, mycket trä blir det. Fast det finns en till ikonisk förstås. Ja, ja precis. Ja. ja. Vad är tolfte plats då? Jo, men för, för övrigt så pratar de ju också kring det här att eh, det, det är många grejer som inte är med på listan. Liksom custom color strator som har dragit iväg något fruktansvärt. Ja, men precis. Det var en av de grejerna jag tyckte var konstigt att det inte fanns med. Liksom. Ja, men, ja. men det, det är så ovanligt så det har inte sålts några. Ja, vad fan med sex stycken 325 är det väl ännu mer ovanligt. Ja, men ovanligt. då kanske det har sålts. Vem vet. Ja, Okej, okay. det kanske inte <laughs> finns någon statistik på och det. Och också så finns det telecasters som är jävligt ovanliga. Mm. Brad Paisley har ju till exempel en blå sån... Eh, eh, Paisley, va? Ja. Som är... Den borde inte ha kommit ut tydligen. Och sen finns det ju liksom Sparkle, Teles, 50-talare ja, som finns var, mycket gjordes gold. till countryartister och mm. sånt. Ja, men precis. Ja. Eh, men på tolfte plats så har vi den kära Goldtoppen, 57. -an. Oh, där är den ju. Ja. Mm. Och den då som de säger är ju kraftigt undervärderad eftersom då eh, börsen är så pass mycket. Dyrare. Det är intressant hur en gitarr för två miljoner kan vara undervärderad. Men ja. i jämförelsevis. Jo, men för vad ja, det är. Exakt. För det är ju en mm. Burst med guldfärg. Ja. Tänk, mer om. Ja. Uh, och den har ju dubblat sitt värde var, var nionde år. Mm. Uh, goldtoppen. Och Troligtvis, eftersom börstarna blir så dyra så kommer den här hänga ja, på. Förstås. Det är som ett radhus. Liksom. Ja. Det är inte en villa, det är ett radhus. Ja, det dras Nej. med. Liksom. Absolut. Ja. Uh, uh, ja, 200-250 000, 000 dollar helt enkelt. För oh, en och nu, ja. nu pratar vi än en gång, de flesta av de här är liksom prestige. Ja, det ska vara liksom topp. Felfritt. Ja, uh, mm. uh, Elfte plats, första mm. stratan. Ja. Där kom, den. där kom den. Jag tänkte ju den... säga att det är konstigt att det inte fanns några andra fänder men det, där är den ju faktiskt. Ja, precis. Mm. Och den har dubblat sitt värde var fjärde år och är värd ungefär 250 000 dollar. Den har stuckit iväg som bara den. Liksom. Den har stuckit iväg, och det är därför vi pratade om förra avsnittet, det här med Goldtop. Mm. Att deras 52 fick så dåligt rykte i så många år, så att den mm. har liksom inte dragit iväg, även om den är också i första året, 52 då. Mm. Det här är 54 till och med. Mm. Eh, men den borde ju egentligen rent historiskt också dragit iväg. Och den börjar ju dra nu, men kommer aldrig komma upp på de här pengarna. Ja, jo, men, och, och den skillnaden är som du sa förut, det är ju liksom att 54 kom stratan och den har egentligen aldrig ändrats på, den var perfekt från början. Ja, Medan, minor, med, things, ja, minor things. Liksom, ja, minor things. Grepprädan, mm. bytte sånt, men i princip oförändrad. Medan Goldtoppen faktiskt inte var klockan 52, så att det, ja. Nej men alltså att, att 54 straten har blivit så otroligt dyra, det är helt sjukt. Jag såg mm. halva priserna tyckte man var över, liksom totalt. Ja, när man snackar priser på vinter så är det ju helt enkelt så att man varje år så blir man överraskad över att ja. var ska det sluta någonstans? Så det verkar aldrig sluta. Nej över. men som sagt var, enligt hans statistik så har det dubblats var fjärde år, priset ja. på dem. Och det måste innebära att det måste finnas väldigt mycket pengar ute mm. bland folk som vill ha gitarrer på något sätt. Det... Annars skulle de inte sälja för de här pengarna. Nej, mm. precis, exakt. 54A, ja, det är ju mm. Boomers fortfarande då, då egentligen. Mm. Ja, väldigt spännande. Mm. Eh, ska vi gå vidare? Ja, nu kommer vi till topp 10 då va? Ja, precis. Mm. Topp 10, plats 10, Martin 0. Ah. Martin-gitarrer mm. har, eller flattops då, har dragit mm. iväg något fruktansvärt. För att det mm. är just nu är hetast du kan ha i Nashville. Ja. Är liksom vintage-flattops. Mm. Och det, det pratar de om att det har ju speglat sig jättemycket. Det är liksom stora stjärnor som betalar väldigt mycket pengar. För. Ja, och jag menar, alltså pre-war Martins liksom har ju alltid varit dyra och alltid varit liksom ansett som de coolaste akustiska gitarrerna som finns. Men de har aldrig varit liksom närheten av de här elgitarrpriserna som vi kommer in på. De har aldrig varit egentligen uppe på topp 10 av de här priserna, men har hamnat där nu? Nej, liksom. och, och som de säger så, det finns ju inte en av de här gitarrerna som inte är renoverade. Nej, och där har, det är samma grej. Där, alltså det intressanta med de här gurorna är att där börjar man tänka likadant som, du vet, gamla fioler och, ja, och sånt. Att, att det är okej okay att göra neck reset och sånt för att få dem spelbara. Det är okej okay med nackgura. Medan en elgitarrgura ska inte vara rörd helst va? Nej, och de mm. pratar, ja, kommer någon att säga att man har ett äh, originalstall på en pre-war martin? Då, de skrattade, som, de som så här skurkskratta. Det existerar ju inte. <laughs> Nej, Nej. Och, och jag tror att det här också att har att, att att hamnat i det här sällskapet tror jag väldigt mycket hänger på också att det man sett de sista 10-15 åren hur, hur gitarrförsäljningen på Akigurra-sidan har ökat väldigt mycket. Mm. Innan var det liksom en, en bråkdel av gitarrförsäljningen om man går tillbaka längre. Mm. Men nu så är det, har det gått väldigt mycket och jag tror att det här speglar också hur hur Stålsträng, Nackeguran och Flat -tops, har fått en högre status. Precis, och det, och det här deras mm. lista skits lite grann, för att den mm. är tydligen värd 100K och den då på plats 11 är värd 250K. Så att det är väl <laughs> topp 20 och, och, ja. upp och ner. Fast när de snackade det här, så de snackar väldigt mycket fram och tillbaka och ja. hit och dit. Och de, det blev just mellan 10-9 ner till 5, så ja. var det massvis med Martins ja. modeller. Olika, olika och Flat -tops, helt enkelt. Ja, precis. Ja, ja. Mm. Men upp, upp på... på Nian är då D28 också. Mm. Och den har dubblerat sitt värde var åttonde år. Mm. Och nu snackar vi typ pre-war liksom. Och, ja. och han sa någonstans att egentligen så tycker väl han att alla Martins fram till 69 är bra. Sen finns ja. det olika bracings så det finns olika perioder ja. med olika typer av bracings och allting sånt. Och det är massvis med grejer. Martin ändrade jättemycket och gjorde varianter mm. på det. Så att det gäller att hålla Brasilien in och ut och sådana ja, saker. Ja, men, och det, det tungan rätt i mun man köper mm. en, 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 en Vintage Martin. Och för vi ska det... prata om Rosewood sen, men det var ja, en grej som de ja. tog upp där som var väldigt spännande och som inte jag har hört förut. Men det tar vi på segment. Mm. Eh, plats åtta då, då kommer den här byggsby ja och där är det ju, som du säger, det är ganska löjligt för att det säljs inga. Och den, det är bara en person som köper dem. En stor samlare som... Ja, ja. som köper allt. Vem är det då? Vet vi det? Nej, men det sa de inte. men, men de det finns en kille är som köper. Ja. Precis, de, de, de kan... Mellan 250 och 500 000 dollar. Och har det gjort 10 max, eller? så. Nah, gjordes något. Och, och det roliga mm. var att den här killen då, som gör den här, han mm. bodde ju, när han var liten så bodde han ju på samma gata som... Eh, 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 vad heter han nu, han som gör Bigsby? Paul Bigsby va? Ja, precis. Ja. Eh, en gubbe som körde motorcykel kommer han ihåg. Eh. Ja. Och, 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 ja, och, Men det är ju det är liksom konstverk, de är inte så spelbara en del nej. av dem. Liksom. Men man får inte glömma heller att, att Bigsby då eh, var ju en av föregångarna. Alltså kollar man på ett Bigsby-huvud så ser man ju vad Fender har snott sin design ifrån. Och det här ja. med att ha lönn och få Sustain. Det snodde Gibson och Les Paul. Les Paul tror jag kikade jättemycket på de här Bixby-gitarrerna. Ja, för de var ju före alla dem. Ja, så att, jag menar, Bixby var på många sätt en väldigt viktig gitarr. Och det, det kanske är kanske därför den hamnar i ett sånt här samlarsammanhang. Därför att den har haft en, har haft en roll i utvecklingen av de stora branschen. Ja, men verkligen. Mm. Uh, men det är otroligt coola... Ja, ah, de är så snygga. Uh, det är alltså verkligen konstverk, liksom. Det är... Sen vet jag inte hur de låter eller hur de spelar, men, men alltså, mm. ja. Coola som bara den. Ja, verkligen. Och det mm. finns ju, vad heter han, TK som bygger. Ja, TK Smith va? Ja, precis. Ja. Bygger ju väldigt äh, fina. Inspirerade? Ja, ja, snudd på replikor nästan, ja. tycker jag. Ja. Men, men, men absolut. Mm. Och, och ja, vårt svenska Bluebox har väl snott lite? Ja, det har de säkert gjort. Eller ja. vi, när vi ja. gjorde den. Alltså, alla tillverkare har... Alltså, det är därför den är så ikonisk, ja. fast ingen känner till dem. Men det, det finns orsaker till det, som och, sagt. Och, mm. ska jag säga, det var väldigt poppis att sätta Bigsby-halsar på Martin-gitarrer. Mm -hmm. Akustiska gitarrer. All right. Så att det finns många reneckade Martins med... Med Bigsby-halsar. Med det här äh, ja. förstorade fänder liknande ja. huvudet. Ah, vad coolt. Ja. Äh, men vi går vidare. Ja. På 765 mm. äh, var det Martin-gitarrer har vi konstaterat. Mm. Just det. Äh, vi har ju inte, vi har inte köpt den här guiden utan vi har bara lyssnat på podcasten. Ja. Och högst upp av dem var väl D45, April Precis, år, va? Plats fyra. Ja. Och sen så kommer jag inte ihåg om vad han snackade om, om det var OM eller trippel noll någonting. Men alltså den... den Uh, ja, men alltså den, den eran flat olika Nästan, ja. Uh. Ja men det är 50 stycken gjorda, uh, typ. Uh, vad det är det för Ja mm. precis. Och de är ju liksom, de var skitdyra redan då liksom. Ja. Uh. Uh, och uh, det är de här som också, i och med, de är väldigt väl omhändertagna för att, som sagt de, det var det här de som pratade om där vi sa i förra avsnittet det här med svett. Ja, det. det var inga ungdomar som köpte en D45a. Mm, exakt, för mm. det, det var liksom för, välbärgade människor som hade mycket pengar, som tog hand om dem. Det var liksom fin, alltså de är ju jättefina de här instrumenten. Mm. Så att där finns det ju väldigt, jag tänkte säga väldigt många. Det finns inte många, men mm. det finns välbevarade ex, men dock också renoverade för att de ska funka och spela. Ja, ja. Och en D45 är ju... Jag har ju inte alltid lätt för blingiga gitarrer, liksom, men D45, vi har faktiskt en D45 i butiken. Eh, och det är någonting med det här, det här blinget passar på, på en sån gitarr ja. på något sätt. Den är... Den har som värdighet. Mm. En del liksom, blingiga gitarrer kan bli lite så här, lite cheap och, Alltså, det blinget blir liksom för, för mycket... Ja, men det passar på mig, den. Men Det är för ja. mycket Elvis i Las Vegas ja, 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 eller sådär. Ja, men, men, men på en D45a blir det coolt. Jag, mm. jag vet inte. Jag är kanske är ett bias, men det, det blir snyggt. Och en gammal D45a, är liksom... Toppen har gulnat. Oh. Mm. Då blir den här liksom inläggen och sånt blir så snygga. Du, en, mm. en, och ni har ju inte en pre-war heller. Nej. Nej. <laughs> För att de är värda 500 000 dollar ungefär, de här gitarrerna. Och det är mm. de mest eftersökta och populäraste gitarrerna i Nashville just nu, ja. Men det här med mm. blinga gitarrer, lite mm. en liten kul grej. Jag kollade på en intervju med Brad Paisley. Mm. Han har ju faktiskt tagit sitt namn efter Pe alltså, det är så? Paisley-gitarren. Ja, ja, Men tydligen då när Fender kom på det det var ju liksom på den tiden, de, det var någon som hade uppfunnit den här folien som man kunde sätta på saker och ting. Och han visade så här affischer från den tiden, uh, de folierar allt ja, de med de här mönstren. Det. Då mm. Fender skulle sätta det på sina gitarrer. Mm. Uh, och uh, det mottogs ju inte jätteväl liksom då, mm. uh, när uh, de kom upp med det här till marknadsavdelningen, vad fan ska vi göra med det här liksom? Mm. Men då pronglar de tydligen på Burton va? Elvis äh, gitarrist. Ja, på 70-talet, yes, Burton. Ja, ja, ja precis. Mm. Uh, han kom de bara, du ska få en ny gitarr här. Så kom mm. han dit och öppnade och då var det då, det, det ju Red då, men det var ju rosa och han bara, what the fuck liksom. Men mm. han hade tagit med sig den här och, och tydligen spelat med Elvis då i Las Vegas. Mm. Och han, liksom så här, Elvis kollade som fan på honom. Och så Jag tänkte, jag kommer få kicken där och nu gick mm. av scenen till, det, så hade han sagt så här, ja men, uh, sorry liksom, ska inte hända. Han bara, den där ska du spela på varje gång från och med nu. Och det var därför den blev så poppis. Ah. Vadå då? han lyfter fram yep. den? Okay. Mm. Yep. det var ett, ett sidospår. Mm. Okej, okay, vi har alltså en D45, den dyraste flat -toppen. Har du spelat på, har vi spelat på någon sån? Nej det har vi inte. Det någon. gjorde vi inte, jag tror... -0, eh... D28 gjorde vi ju. Mm, nej, inte någon D45, nej, gammal. Nej. Inte en vintage, jag har spelat på några 10, 15, 20 år, men inte nej. något som man kan kalla vintage. Nej. nej. De är ju som av förklarliga skäl, liksom. de är Precis. ovanliga och svindyra. Jag tror inte ens att jag... Någon när vi var där. Mm. Är det den här rackiguran som kommer högst upp på listan? Va? Ja. Resten är elitare va? Ja. Mm. För nu kommer vi till då eh, Top Topp 5. To Topp 4 top, va? Topp 3. Topp 3 till och med. Ja. Men var Martin var femma. var, var Nej, det? Nej, Martin var 4. Wow, var det Okej, okay, då kommer tre. Nu kommer tre. Mm. Och det rimmar. Nu kommer tre. Det är ett Flying V. <laughs> <laughs> Förstås. Det var inte ja. så konstigt. Uh, flying V. Eh, kom på tre. Eh, mm. Gjordes inte så många. 58. Mm. Eh, hur många gjordes? Det gjordes, det gjordes fler än Explorern men... Eh. Och, för de gav ju ut... De gav så, ju ut de var det 99 eller någonting? Nej, ja, jag tror 80, kan det kan ha varit 87 stycken. Ja. 80, ja, jag vet inte, men det är under 100 i alla fall. Under 100 ja. och det finns inte väl, Det finns inte så många kända. Nej, alltså de många är försvunnit och ja. det finns mycket fejkar. Men mm. Wellstrung Guitars tror jag, har tre. Wow. Uh, Jom Bonamassa har väl ett par, tre stycken också. Ja. Uh, vi fick ju spela på en. Två tå, till och med. Precis, precis när, vi ja. vi, ja, när vi var på Gibson. För att vi, när vi var på The Garage, The Vault så fick vi då ynnesten och det är någonting jag har berättat om innan och någonting som jag kommer bära med mig hela mitt liv. Fick ja. vi möjlighet att spela på tre stycken Corina-gitarrer, varav två stycken var uh, 58, Ven. Ja, precis. Mm. Uh, och ett som blev presenterat som The Trashcan vi, men den som, inte som du säger det. att det inte ja. är det. Nej, inte, det, inte, stämmer, inte det som ja. Burner Massa har, som han kallar trash Can ja. för att de är helt annorlunda. Den här var mycket mera, den, så, den som Burner Massa har var, kändes som lite fräschare. Den här hade ju, den här gummigrejen som sitter under, den här Rubber, ja, jag vet, jag den har lite desintegrerat. Ja, det roliga är, roligare, för när ja. han berättar sin historia, för att eh, eh, Gibson, Agnesi, Mm. Pratar jag om att den här hade stått liksom ute på soporna. Mm. Men när Bonamassa har en annan story så undrar om det inte bara är två helt. Och... Det kan ja. ha två trashcan vs liksom. Ja. ja. För att Bonamassa var väl mer också typ soprum. Ja, att det var inne när ja. någon höll på att renovera eller någonting. stort stod ja. där liksom i en plastpåse. Ja. Men, den, men den andra, ja skitsamma. Jag vet inte. För den, den som vi testade skulle mycket väl kunna ha varit lite sämre behandlad faktiskt. <laughs> Men vilken ynnest. Två stycken 58. Ja, verkligen. Alltså och då pratar ja. vi 500-550 000 dollar. Ah, shit. Mm. Eh, och det är sålts några så att Så det, det är akkurat eh, siffror. Helt sjuka priser. Ja. Men, lite spännande var ju att 58 på vid en tidpunkt i historien höll på att döda när det var, Kommer du ihåg att den var övervärderad och sjönk som fan ett tag? Ja, men, jo, men det kommer jag nog ihåg. 90-talet, va? eller var det tidigt 2000? Det bara skyrockade. Ja. Mm. Inte så här mycket ens. Mm. Men att den sjönk så mycket pris. Jo, men det var någon, den gjorde någon så här svajig resa innan den liksom stabiliserade sig någonstans. Jag kommer inte ihåg när det var faktiskt. Inte jag heller, Nej. men det var ju, och sen så, precis. Det var väl innan den här Juppie-ruschen uh, som alla pratar om ja. på Strater. Ja. Kan det ha varit, ja, 90-tal tror jag. Ja. Sent 90 tror jag. Mm. Uh, men den är på plats tre i alla fall. Ja. Och, och eh, det all rätt. Ja, och där hade, där, där hade jag nog satt den tror jag. Ja. Mm. Mm. Eh, är vi redo för plats två? Ja. Eh, sure. För här är det ju då Les Paul Burst. Ja. Och då är åren 58, 59, 60. Ja. Eh, där 59 är the most desirable. Ja. För att den anses ju då att du satte sig allt och fick en större band. Och den anses ha kanske en lite slimmare hals än 58. Även om jag i min extremt lilla erfarenhet ändå inte tycker man kan säga. Jag tycker 58-59 går ihop. Och till ja. och med tidiga 60. Men jag tror också det har mycket att göra med färgen. För att 60 har ju en annan kulör. Ja, där de inte fejdar. 59 -an nej, är ju oftast de snyggaste tycker jag. Ja fast, ja, fast grejen att tidiga 60-år. Alltså det, det är ju faktiskt de sena 60 som är de här äh, tomatsoppa med tunna halsar. För att första delen av 60 hade 59 spesar. Mm. Eh, och sen så tycker jag att, ingen, så att 58, 59, tidigt 60 är för mig samma gitarr. Mm. Medan sent 60, eller andra hälften av 60, där händer det någonting. Det kan jag hålla med om. Ja, men jag tycker inte att... Ja, och sen så är det lite skillnad mellan 58, 59 band och sånt där. Men i princip samma. Alltså som skillnad mellan 53 och 54 och tidiga 55. Är. Små detaljer men inte mm. någonting som jag tycker är något. Att, dela på, så att säga. Och vad är det mm. man brukar säga att eh... 2000 av de 1700 byggda Burstarna är kända. <laughs> typ. <laughs> så det finns ganska alltså mycket fejk där ute. Men det ja, var inte gjort. de snackar om 1700 ungefär, va? Totalt, Utan de där tre åren. Ja, jag har hört siffra 1200, hört 1600, 1700. Ja, men så så. runt 1500. Så ja, precis. Inte många. Och, och många har ju gått äh, i soporna, höll jag på Jag tror att det finns, i böckerna finns en siffra som hamnar någonstans. Men sen så, som sagt, genom historien har det hänt grejer. Men, men Burst är ju helt klart eh, kanske den mest, den mest... Om man skulle säga att det här är The Vintage Guitars. Oh. Så är en Sunburst Les Paul från sent 50-tal. På något sätt arketypen av ja, hela. ja, exakt. Och det var här när jag berättade för dig om de här priserna lite grann. Det var här du op opponerade dig lite också. Jag opponerade mig för att de priser jag har hört till nyligen cirkulera har inte varit så här höga. Men å andra sidan, mm. det här är som sagt, det här kanske finns en eller två gitarrer, tre gitarrer om året ja. som cirkulerar, åtminstone offentligt. Ja, ja, cirkulerar vi, fler, liksom. Det såldes ja. sen i Sverige ganska nyligen för eh, hälften av det här. Ja, och, och det är det jag menar liksom att, och det kan ju vara att svenska priser, de priser jag hör, inte är de riktiga priserna. Nej. Jag tyckte generellt sett att alla priser på den här listan är mycket, mycket högre än vad jag hade trott. Ja, men som sagt, då, ja, det, det här ja. är ju då vad det är sålt för. Ja. Eh, och när han, snubbe Wellstrang, sa, för att de, de menade som så här att, om nu ligger de runt 600 000 dollar. Mm. Då sa han så här, ja fast jag har sålt nyligen och hört andra sålt för 700 000 dollar. Ja. Alltså, det är närmare 8 miljoner då. Ja. fyra om man hört ett tag. Ja. Alltså mellan, mellan två och en halv, två och en halv, tre då är det, har det varit Bigsby på kanske eller någonting mm. sånt där. Mm. Uh, men det, det är alltså upp mot Sju miljoner kan vi säga då. Ja. Och, och det är som sagt var, de här instrumenten är ju så ovanliga och så eftertraktade. Så jag kan mycket väl tänka mig att det går inte att sätta ett, Alltså man sätter ett pris och det får man för den och sen så... De här får man alltid sålda, så att det jag har hört har ingen bäring liksom på så sätt. Utan De här killarna jobbar ju med det dagligen. Liksom, så ja, men precis. Och man... den har en 4% årlig avkastning och har... Ett dubblat sitt värde var 14 år. Och Det är så roligt, för att, men är man på den här nivån med pengar så, så börjar man snacka i börstermer. Liksom. Det är lite grann så. Ja, fast samtidigt mm. så tycker jag det är så kul att, att äh, många spelar på dem nu också. Fler mm. än någonsin tycker jag. Mm. Liksom, bok och Wackör, han ja, har ja, i och för en 57 också, men mm. Isbel, mm. eh, massa, massa framförallt, flera stycken. Men det är jävligt kul tycker jag. Ja. ja, men verkligen. Och kan man verkligen hoppas att det fortsätter så, men det är ju Otroliga priser faktiskt. Ja. ja. Ja och ska vi gå till den... Ja, The da, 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 Unicorn da, da, da. of the Unicorn. Ja. Vad kan vi gissa att det är då? Ja, det finns ju bara en gitarr kvar. <laughs> det typ. finns en massa gitarrer ja, typ. men... kvar. Ja. Nej men det vi pratar självklart om Gibson Explorer. Ja. Eh, det gjordes väl ni... Nej, 49 stycken. Gjordes Ja, det var det han sa. Jag tyckte det är högt för att... Ja, vi kan kolla. Fan, om, om, jag, om jag inte minns fel, för att Gibson gjorde, du vet, replikor för några tror år sedan. Jag trodde det var 19. Typ. Ja, jag trodde, jag trodde det var under 20. Alltså att det var 17 och sen 87 är siffror som någonting ringer i huvudet på mig. Uh, för det, det var det så många som Gibson gjorde av vet respektive explorern som gav ut då som en sån här extrem låg utgåva. Uh, 19 stycken. Ja. Så vi måste ha hört fel. Ja, han sa 49, ja. men jag, jag, jag reagerar på det. Men det kan vara med de här, för att de, de pratar ju också om de som kom ut 63. Mm. Det kan vara det med dem med inräknade. Fast de kan ju fan inte ha gjort 19, 58 och sen så gjort liksom 30 till 63. Det måste ju varit 5-6 stycken som kom 60. Alltså det måste varit en handfull. Det kan ju ja. inte, inte vara så många. Ja, eller så gjordes det 59 kanske då. First, här står det, one batch of fixed bars were made in first group of 19. Det kanske är 58 vi snackar om då, som är de här siffrorna. Eh, 19 första året, 3, 59 och eh, leftovers 63. Ja, ah, det, det är ju då alla. Men alltså, hur många gjorde 63, stod det? Det står inte. nej Men det är leftovers, du kan ju inte göra 40 Leftovers. 98, flying V, 58. Ah. Vi sa 99 va? Det var nästan. Ja, mm. ah, samma ah. Det är få, få ah. stycken. Ah, ja. Och... Absolut. Det är bara fem stycken gjorda med V-headstock. Jag har aldrig sett dem. Och jag, alltså, han nämnde att han hade sett en, den här snubben, och att det gjordes fyra eller något, inte så fem. Alltså. fem stycken, ja. Ja. Och eh, Det har ju också varit mycket snack om att, det är, att de som finns är fejkar och sånt där. Men ja, mm. Split Headstock uh, Explorers är ju, ja, hittar man en sån så får man ju vara glad. In dumpster. Någonstans. En miljon dollar. Helt sjukt. Ja. Och de här 63 erna då som gjordes med leftover delar För det här var ju en flopp. Ja, just det. Och med eh, kromdelar och sånt. Ja, men då? precis. Han sa, hur, hur, hur ser man skillnaden? Han bara, ja men eh, har de kromdel eller nickeldelar så mm. är, det, är det 63. Mm. Eh, och, men de går ju också för en ansenlig summa pengar. Mellan 500 och 700 000 dollar. Ja, så det är bara 5-6 miljoner. Liksom. <laughs> ja, men... Alltså. men vi har ju också spelat på en sån här. Mm. Big och Joe's. Liksom. Big Ed va? Ed förlåt. Ja. Joe, förlåt. Big Ed ja. såklart. Ja, det var också i uh, The Vault Och jag tror att Mag Mark Agnese sa att det här är den dyraste icke-kändisgitarren. Och det speglar det du säger liksom. Mm. Just att Big Ed att den har en historia och... Uh, det var vad han sa i alla fall, jag vet inte. Mm. Och han nämnde en miljon uh, mm. dollar då. Jag ska säga 63 mm. inga paffar eller? Ja just det. Det är ju Patton Sticker. Yep. Ah. Eh, eh, 11% annual return. Mm. Du går upp 11% om året. Jag <laughs> eh, ah. brukar säga börsen snitt på 4, 4, 8. Ja, det kan jävla pengar. Men å ah. andra sidan, det finns ju så få. Ja. Ah. Precis. Och det är en del av historien där och det var en flopp dessutom. Det är det som är extra mm. häftigt. Typ, jo, så. man ju så med alla grejer. Alltså det är ju all, alla det här, det är som tre skilling banko på den tiden som frimärken var värt någonting. är ju de här, att de är lite felgjorda, fel färger, något misslyckat. Det är alltid de som blir samlarvärde, därför att de finns så få av. Och sen i historien, liksom, får gå massa år så ser folk tillbaka till det och åh, oh, det här är coolt. Fast just då, av samma skäl som Les Polen blev ju, ja, de la ju ner den 60 liksom. Mm. Och sen så har de blivit en av världens mest ikoniska efterhand. Så. Ja. Mm. Och jag är fascinerad över det här. Jag tycker att det är spännande. Är det löjligt? Ja, det är det också. Men jag hoppas att ni har fått ut någonting av att lyssna på det här. Jag tycker det är väldigt spännande att läsa om sånt här. Det, är lite grann, det här liksom är lite grann som att läsa liksom, alltså en veckotidning. Liksom såhär, oh, man ja, läser, ja, så. kändisars liv och sånt. Och man får ta del av saker och ting som man själv aldrig kommer vara en del av. Och så kittlar det någonstans. Det är lite grann så med de här Ja, men också att, dyra mm. att, uh, man, jag är väldigt glad att jag har liksom fått testa merparten på den här listan. Mm. Uh, det är Big speed som jag inte har testat. Då, liksom. Nej, inte jag uh, och, och självklart inte den här ryckenbacken som det finns sex av. Mm, nej, precis eh, Och ni vet ju vad jag tycker om <laughs> Ska Jag bara. Risken är att jag hade smashat den. Ja, nej, nej, det hade jag inte. Du och Pittowns. Ja, jag gillar Fälsters 12. Den är fin. Ja. Eh, nej, men eh, jag är fa lite fascinerad över det och eh, väldigt glad att man fått vara med och testa det. Eh, precis som om jag hade vart, fått se riktiga tavlor om jag gillade mm. sånt. Mm. Uh, men Buy That Guitar heter podcasten. Mm. Den kan jag rekommendera att lyssna på. Är man vintersnörd och fascineras av det här så absolut. Mm. Och vi har, Både du och jag har ju liksom dragit oss. Vi har ju blivit väldigt mycket vinter som sista fem åren kan man väl säga. Ja, precis. Och jag vet inte om det är åldern som kommer in eller om det är bara så att vi... Att man hamnar där. Jag vet inte. Det är inte alla som hamnar där men vi har gjort det lite grann. Efter alla våra turer. Nej, men det, Jag tror att det är så här att jag... Precis som du gillar ju historien, vi gillar människorna bakom och det är ju så liksom att eh, instrument talar till en på olika sätt. Och, mm. och, och, och sen så är det ju så att vi har fått möjligheten tror jag och när man har fått testa så blir man fast kanske. Mm. Men jag ska, jag ska titta tillbaka lite till i butikvärlden där, för det händer mycket kul just nu. Ja, där. Vi, får inte, vi får inte glömma Nej, precis, Nej. Men, det. Nej, precis. Men det är därför jag, jag gör lite avslut med de här två avsnitten ja. också. Även om vi ska kanske göra ett avsnitt om av min nya gitarr. Ja, och sen kanske vi ska göra en avsnitt av min gitarr också. Exakt. Ja, det kommer inte ut träsket. Men vi ska försöka hålla parallella trummor Vi har, har lite gitarrer, precis. Mm. Vi kanske ett kombo-avsnitt av de två. Ja, det skulle bli bra. Absolut. Ja, precis. Mm. Eh, två gyllene år också. Mm. Eh, men, vi ska... Jag ska passa på att säga att det är en, det är en uh, gitarrmässa i Finland, Jakobstad. Mm -hmm. Så är det att nu? Det vet jag inte. Du brukar ha sköna liksom, varianter på finska städer här. <laughs> <laughs> Nej, men jag ska ta fram uh, mässet här från uh, Leif Jakobsson. Den heter i Je Jeppis uh, Vi träffade dem på Umeå Guitar Show. Mm. Så att i helgen 5-6 oktober mm. är det. Men vi ska lägga upp, de håller på att bygga en sida och så, här, så vi kommer lägga upp lite info om det. Men det kan ju mm. vara en kul trip Jag är borta då, men... Ja, jag tror inte jag har möjlighet, men ni, inte? ni som kan. Ja, precis, exakt. Alltså, mm. Men vi hoppar till södern. Ja. Han kommer här. Sådär, då kör vi i veckans fölster. Och veckans ämne är Rosewood. Ett viktigt träslag för oss gitarrister. Främst i grepprädor, men även i sargar och bottnar på akustiska, fina akustiska gitarrer. Och i stall på akustiska gitarrer, ska vi inte glömma. Med mera. Eh, vi tenderar att fokusera på det elektriska i den här podcasten, så jag tänker främst snacka om grepprädor idag. Rosewood är en av de tre, eller ett av de tre främsta greppbrädeämnena Eh, tänker jag, ihop med lönn och ebenholts. Lönn hittar man ofta på Fenders, ebenholts har ju funnits på de lite stiligare, Gibsons till exempel. Även eh, Gretschers och ebenholts. Eh, men skulle man göra någon slags statistisk analys så killgissar jag att rosewood är det vanligaste materialvalet i greppbrädor. Nu kan det vara så att till exempel att Ibanez har använt något annat i greppbrädan någon gång att de producerar en miljon gitarrer i det eh, som, jag har, som jag har missat då för att det inte riktigt är min genre. Jag gillar att slänga in lite, lite vad ska man säga, hängsla och livremmar. Så, så att jag inte totalt har försagt mig. Men jag skulle tippa på att Rosewood är det vanligaste materialvalet. Eh, och varför Rosewood kan man tänka sig? Ja, men från början gissar jag att anledningarna var att det är det är träslag som är hårt, tåligt, relativt lättarbetat och vackert, det ska man inte underskatta. I modern tid tror jag, som så mycket annat, att det handlar om tradition och att det ska vara så. Eh, från början använde man rosewood från regnskogarna i Sydamerika, så kallad brazilian rosewood. Både Fender och Gibson började fasa ut det här i mitten eller andra halvan av 60-talet. Det blev svårare och dyrare att få tag i och istället så valde man rosewood från Indien och Madagaskar. Eh, de skiljer sig väl lite i utseende och och så vidare, beroende på var de kommer ifrån, men det är samma typ av trä från samma, eh, men det är samma art, eller samma släkt i alla fall. Eh, Rosewood har skövlats länge och varit populärt i stora möblemang, golv, bokhyllor, bord och så vidare, till den grad att arten har blivit utrotningshotad och skyddad. Brasilian Rosewood blev skyddad tidigast, tidigt 90-tal, eh, började nog den få ett skydd Eh, kanske till och med ännu tidigare. Och idag så är den ytterst reglerad. Man behöver intyg och så vidare för att handla med eh, trät och instrument byggda av trät. Och andra saker byggda av trät, både till exempel och så vidare. Men även Madaga eh, Rosewood från Madagaskar och Indien har börjat få skydd, om än inte lika hårt. Och den här regleringen har gjort det mer komplicerat för de stora tillverkarna att bygga och sälja gitarrer med Rosewood. Eh, och där har de börjat spana på alternativ. Felnder började på sina Mexikomodeller att använda Pau Ferro. Ett annat sydamerikanskt träslag som liknar Rosewood. Lite ljusare. Ibland ganska mycket så här fint liv i dem dock. Men ej släkt med Rosewood och inte skyddat. Gibson har på sina enklare modeller testat till exempel Baked Maple som är rostad lönn, alltså lönn som har värmebehandlats. Blivit lite mörkare i färgen, dock inte så mörk som Rosewood. Men absolut inte så ljus som man tänker att lön brukar vara. De har även använt något som kallas för RichLight, som är ett pappersbaserat kompositmaterial. Som jag måste säga ser rätt bra ut, även om jag inte har aktivt inspekterat någon IRL, men jag har sett på bilder. En av anledningarna till att jag ville ta upp det här ämnet idag är för att Fender nyligen lanserade en ny produktlinje från Mexikofabriken- med det platta och lite underliga namnet Player 2. Och en av de stora nyheterna med Player 2 är the return of Rosewood som de beskriver det. Och då tänker jag så här, antingen har det blivit enklare att hantera Rosewood, men det är ganska tveksamt. Eller så har marknaden reagerat så starkt på ett dåligt sätt på de här substituten. Och det är väl mer troligt då. Det har varit mycket snack om det här. Eh, och av de nämnda substituten så har jag egentligen bara känt på Gitarre med powerferro-bräda. Det vill säga det som Fender har använt. Eh, jag tyckte att det inte var något fel alls på det. Eh, rent estetiskt är bräderna ofta lite ljusa. Men det är ju ofta Rosewooden som används nu för tiden också, så att, ja, för mig gör det inte så mycket skillnad. Eh, Fredrik Uffe och ni som lyssnar, har ni testat gitarrer med Pau Ferro, Roasted Maple, Rich Light eller möjligen andra substitut, om vi ska kalla dem det, som inte jag har nämnt här? Är det eh, liksom påtagligt mycket sämre än Rosewood, eller är det liksom stigmat med att det inte är rätt trä, inom citationstecken, som är problemet? Behövs Rosewood? Frågetecken. Eh, en annan tanke, Brazilian Rosewood, det går ju att lösa fortfarande. Man behöver bara eh, certifikat och eh, intyg och så vidare. Och många butikbyggare, och nu även Gibson, kan erbjuda det mot rätt markant upcharge när man beställer en gitarr. Eh, jag kan förstå anledningen att man skulle vilja ha det här på en Burst-replika från Custom Shoppen, för att det var ju det som satt på Burstarna. Men på, innan citationstecken, nya modeller, vad kan en Brazilian Rosewood-bräda bidra med där? Uh, Uffe, om du vill kan du få bikta det här, för jag vet ju om att på din uh, John Gustafsson-gitarr som du beställde så valde du ju till uh, Brazilian Rosewood. Och det är ju inte, alltså det, det är klart uh, att det, den gitarren har klassiska drag, men det är ju ändå en ny modell, så att säga. Den, ska inte, den replikerar inte något gammalt. Hur, hur, uh, hur, hur tänker du när man motiverar upchargen för, för Brazilian Rosewood? Jag är bara nyfiken. Hur resonerar du? Och det är okej okay att säga att man bara är svag för Mojo och bling. Eh, för så kan det vara. Och slutligen, eh, jag älskar Rosewood. Speciellt riktigt mörk Rosewood. Eh, men jag har också lärt mig uppskatta lite, lite ljusare Rosewood som har så liksom liv och mönster och rörelser i trät. Som inte är helt jämna utan eh, men det händer lite. Eh, men jag tycker att plaina, ljusbruna Rosewood-brädor är Starka ord nu men bedrövligt tycker jag det Jag skulle inte klaga på Fender och Gibsons liksom standard sortiment. Om de var lite ljusa. Jag klagar lite kanske men när man så ofta nu för tiden ser mörk, liksom, eller så här mjölkchoklad, rosewood på custom shop-strater. Eller från Gibson också custom shopless pålar. Då tappar jag det lite. Jag tycker det är så himla viktigt för looken. Att brädan är mörkbrun eller nästan svart på, de här, liksom, på gamla telekastus Strator, Les Pauler och så vidare. Eh, kontrasten med en så här mörk bräda mot en Custom Color Strata. Det är så himla vackert och samma med Burstar. Brädan ska vara svinmörk. Eh, jag var tvungen att kolla mig själv här lite så jag surfade runt lite på vintagehandlares hemsidor för att kolla. Och absolut, det finns ljusare rosewood även på 60-talsinstrument. Men inte riktigt lika ljusa och långt ifrån samma utsträckning som det man ser idag. Jag kan tänka mig att det är svårt att få tag i Madagaskar och Indian Rosewood som är jättemörka. Men på custom shopping-instrument som kostar så himla mycket, som kanske börjar på 50-60 000 och uppåt. Borde man inte kunna få tag i det då? Eller är det bara jag som tycker att det här är en så himla viktig grej? Att det hör till. Är jag lite fåfäng och petig här kanske? Ja, kanske. Men jag känner starkt för det här. Och jag... Um, ja, men... Ja, det, ja, det är fan... Det är nästan en dealbreaker om jag skulle spana på en gitarr i det är prissegmentet. Om det är för ljus På... Om det är någonting som ska replikera någon, någon gammal 50 eller 60-talsmodell. Jag tycker det hör till. Um, jag kan slänga in här min asher gitarr Den har Madagaskar Rosewood. Den är väl halvmörk. Men den har, den har det här vi snackade om innan, eller jag snackade om innan. Lite liv, alltså det händer saker i trät där. Eh, och dessutom så är det här ju, det är ju inte en klassisk modell, det här är ju en, en ny modell, eller vad man ska säga. Så att då tycker jag att det passar helt rätt där. Jag kräver ingen mörk där, jag tycker inte att det måste vara det, jag bryr mig inte alls faktiskt. Men om jag skulle köpa en custom shop-tele så hade jag velat att brädan skulle vara svinmörk. Ja. Så, Fredrik Uffe och ni som lyssnar. Hur viktigt är Rosewood? Mycket stickspår idag och spretigt. Men det kan det få vara ibland. Och om Rosewooden ser ut som skit, är det ändå att föredra framför ett annat substitut då? Vi kan väl diskutera på sociala medier. Vi finns på Facebook, Instagram, Podbean och YouTube. Som jag klankat ner på, på ljus Rosewood nu. Men ja, jag, vet, jag stör mig på det lite, på dyra gitarrer. Vi hörs nästa vecka. Har det gått på er? Hej. Mm. Ja, men det här är ett intressant ämne tycker jag, även om det blir väldigt mycket mumbo-jumbo, eh, kanske. Eh, men ja. du, jag skulle mm. ta ja, som mm. jag sa, jag ska Just det, jag skulle berätta. Apropå Rosewood, jag mm. föredrar ju Rosewood. Mm. Eh, nu snackar vi grepprädda, Greppräda. Grepprädda. Ja. Jo, eh, en stor anledning till att de slutade använda eh, Brazilian Rosewood som vi då också, som många anser vara det bästa, mm. var att brassarna ville inte sälja material, utan de ville sälja färdiga ämnen. Aha, okay. Och då sa handlarna i USA nej. Aha, okay. Det var en stor anledning till att, att Brazilian Rosewood försvann, right. enligt okay. utsagorna. Okej. Okay. Intressant. Så, ja, mm. precis. Han ställde ju en fråga till dig där. Ja, och jag har funderat lite grann på den. Och det är ju... Så här, min, alltså min empiriska erfarenhet av gitarrer med Brazilian Rosewood är att jag har spelat på... De jag ägt och spelat på har väldigt, väldigt ofta varit väldigt, väldigt bra gitarrer och låtit väldigt bra. Och det kan ju vara så här helt enkelt att en, en gammal gitarr alternativt en ny fin på Tigura som är, har ett högt värde, där folk har lagt ner pengar och tid. Och sett en Brasilien på en fantastisk gitarr för början oavsett om har varit liksom masonit i... Ja. Så att jag älskar Brasilian Rosewood, men jag kan inte säga att... Jag kan, jag kan tyvärr inte med gott samvete säga att ah, jag hör skillnad, för det gör jag inte. Eh, jag, jag tycker att de ser fantastiska ut, de är oftast väldigt mörka och de har, de har liksom någon form av rörelse. vi brukar vara röda streaks. De kan se väldigt olika ut, men en mörk liksom, Brasilian Rosewood-bräda med lite mörkröda streaks i kan vara så otroligt snyggt. Eh, och, så jag älskar hur den ser ut, jag älskar hur den känns under fingrarna. Vilket inte skiljer egentligen den från kanske Indian Rosewood eller något annat. Men jag älskar Rosewood om man säger jämför med Maple och sånt i alla fall. Mm. Och även Eberholts. Um, och att jag beställde Brazilian Rosewood på min som var för, för att jag kunde. Han hade dem. Han har så fina träbitar. Ja. Så att inte beställa en Brazilian Rosewood när jag fick beställa min drömgitarr hade varit korkat med tanke på att Men det. Var, att precis, det var ju frågan också ja. om, om, det, om det var värt och extra pengar. Om man tänker sig, när vi var i Nashville så fick vi testa SAC på Mytos Pedals. Mm. Eh, Brasilian Rosewood. Les Paul, ja. Les Paul med Old. Brazilian. Ber Murphy ja. Precis, och då kostar den dubbelt så mycket. Ja, den kostar 20 000 dollar tror jag, ja. mot 10 000 för en vanlig. Ja. Vilket är helt sjukt. Mm. Det skulle jag aldrig ha råd att betala extra. Så mycket betalade jag inte extra för den eh, Johans gura. Eh, om det kanske till och med var så att den, att den ingick, att det inte var ett option. Jag kommer faktiskt inte ihåg. Jo, jag tror att det var en option. Det kanske var en option. Jag, ja. uh, uh, uh. Och det var säkert en, en upcharge, men inte alltså ens i närheten av det. Nej. Och jag kände att jag ville ha det på den, på den gitarren, bara för att jag gillade det. Och och det är snyggt. Ja, och jag, ty, jag tycker mig höra någonting. Jag, jag ska inte säga att det är så, för att det är en personlig upplevelse. Och vet vet du vad, vad många säger? Jag har mm. googlat och snackat runt lite. Mm. Och sett videos när folk pratar om det. Mm. En del anser att, att, det är, att den låter lite högre. <laughs> att det är högre output. Va? Mm. Det är vad vissa säger. Ah, Okej. Okay. Det tycker jag låter som mumbo jumbo ja, Det om kan jag ska vara densitet det. att göra och sånt. Jag vet inte. Att den komprimerar ah, på ett visst sätt. Det inte fan. Ah, jag, ah, jag, ja, ah, ja, ja, Det är ju trä. Jag, jag, jag hör vad du säger ja. och, och folk... Det här är så typiskt när vi snackar trä och vi snackar diskussion om trä, att det låter så, låter si och det här är mycket bättre och sämre, bla, bla, bla. Är ju det att det finns så mycket... Det är svårt att göra AB-jämförelser, det är svårt mm. att komma med... Alltså vetenskapliga... Ja, för hela gitarren spelar in. Precis. Och, och det är svårt att, att, att vara väldigt liksom säker på hur det egentligen ligger till. Och det är därför det finns så mycket vodo och snack och sånt. Jag, jag kan bara säga, som, som för att avsluta det här med vad jag tycker. jag tycker. Jag älskar hur det ser ut, jag älskar känslan av att spela på det. Utan att egentligen kunna säga att... Det skulle varit sämre med en, ja. en mörk indian Rose ja, Jag håller med mm. dig. Och, eh, ja, min erfarenhet av eh, att eh, spela på dem, jag tycker också. Jag gillar att spela på rosewood mer än lön mm. eh, och, Men min erfarenhet är ju mest av Ja. Och det är en annan grej. Och det är det jag, det jag försöker Precis. säga från början, liksom, att mm. man har spelat på gitarrer, mm. allt ifrån gamla Vinci-grejer till Johans grejer som man mm. har haft Brazilian Rosewood, och därför tycker man att Åh, Brazilian Rosewood är det bästa. Men det är kanske inte tack vare det, utan Nej. det är tack vare gitarren i grunden. Liksom. Men lyssna på den här teorin som jag har då. <laughs> Okej. Okay. Gitarrer, nybyggda gitarrer som använder sig av eh, Brazilian Rosewood. Mm. Eh, Eftersom det är ett så fint träslag som betingar ett värde också, mm. så tänker jag att det sätter man inte på vilken gitarr som helst. Nej. Den gitarren kanske får lite mera möda. Alltså, förstår du vad jag menar? Ja, ja, men att ju finare Nej. grejer det sitter på gitarr, eh, nu kan man ju inte generalisera, men jag skulle nästan kunna göra det att de, de, fin, de nya gitarrerna som jag har spelat på, som har haft sådana fina bröder till mm. exempel Sax Gibson, eller mm. Din Gustavsson, eller mm. andra Brazilian Ruswood-gitarrer, har ju varit ett klanderfritt hantverk. Ja. Och, och, eh, och därför ja. kanske man inte ser en Brazilian Rosewood på en Squire. Nu Squier Squire också Men fattar, ni fattar vad jag menar. Ja, och, och, det, och, det, och, det, och det var ju min poäng liksom, att gitarren, gitarren man ser de här på är så bra. Så att det är inte brädan som gör det. Jag, jag tror fortfarande att grepprädan kan ha, alltså om du gör en hel gitarr Brasilian Rosewood eller har en fet Brasilian Rosewood kontra ett tunn, veneer, Brasilian Rosewood, kan du säkert kanske höra en viss skillnad. Mm. Framförallt mellan då en, en hals helt, men det är, så, det, är så li, det är så liten del av gitarren som det här gör och så en liten del av densiteten, eller vad säger ja, massan det för kvalitet. Ja, precis. Så att jag tror, som du säger, det sitter på bra gurer som låter fantastiskt, men hade låtit fantastiskt vilket fall som helst. Ja. Men, äh, ja. <laughs> så typ. Ja. Nej, jag, ja, jag ja, tycker inte mm. heller en, en äh, i Gibson-fallet om, om man säger så, att det är mm. värt lika mycket till. Nej. Den, nu var det här en väldigt bra gitarr. Ja, den, den gitarren var lätt värd ja. de pengarna. Men, jag undrar då hur mycket, ja, 20 000 dollar kontra 10, tack vare Brazilian Rosewood-brädan, så lät den så bra. Jag tror att den var bara en skitbra Les Paul, ja, ja. som hade låtit lika bra med en annan bräda. Ja. Faktiskt. Men det faktum är att ska du ha en... Nej, nej det går inte mm. ens att köpa de här ju, för det är med Cites och grejer också. Inte i Europa, nej. nej. Ja. Yes. Ja, det var... jag vet inte om vi kom så långt, men vi har... Kötat om det. Vi gillar Rosewood, Ja, faktiskt. helt enkelt. Ja. Eh, med det sagt så ska vi eh, prata om pryl. någonting som man, precis, som man sätter ovanför greppbrädan. Exakt. Mm. Veckans pryl. Ja, Fredrik, det här har du... Jag ja. fick, fick prospela lite grann eh, utan att kunna göra någon skön AB-jämförelse. Ja, men det vi... är ju svårt med strängar. Vi, kan ja. inte, vi, vi ska vi spela så ni får höra, man hör ingen skillnad. Vi ska Nej. prata alltså om coatade nickel-strängar eh, från... Eh, co Nickel-wound, strängar från Stringjoy. Och Stringjoy mm. är ju ett företag... Det är mina absoluta favoritsträngar. Mm. Det, har inte, det vet, vet alla på det här laget. Men det blir inte sämre av att det är en så pass nice snubbe som har företaget. Aj, absolut. Vi var där och hälsade på dem och det var, det var ju faktiskt häftigt tycker jag. Ja. Jag är fortfarande fascinerad över hur ja. det här går till. Ja. Äh, och bara därför vill man ju köpa de här strängarna. De är lite dyrare, absolut. Mm. Men de är, ja, för mig är det toppen. Du har inte blivit frälst än. Jag har inte provat, jag fick, jag fick ju, vad heter han nu igen? Heter han Rick? Nej. Äh, ja. Någonting. Vi och poddhjärnor och namn, vi ber om ursäkt för detta. Mr. Stringjoy? Ja, exakt. Jag fick ju två strängar eh, som är min, min tjockt 10-50 som jag kör på mina John Pierce strängar Jag har faktiskt inte satt på dem än. Det här är faktiskt under all kritik. Men ja. jag ska sätta på dem, när jag får min SG ombandad, ska jag sätta på Stringjoy på dem och jämföra lite grann. Mm, för du har ju dina Pears-strängar. som, -strängar, som är jag som är min favorit. Eh, jag är lite rädd för att trästa Stringjoy av samma skäl som jag testar Gravity och fastnade. Ja, mm. exakt. Det är lite farligt att ja. fastna i... Och det finns ju massa andra bra sängar. Men nu ja. pratar vi om Stringjoy. Ja. Och vi pratar om deras då, de heter Orbiters, Som är då deras... Äh, kotade äh, helt mm. enkelt. Och vad är kotade då? Jo, det är att man liksom klär strängen med tunt lager av... Äh, av... Um, Plast? Även kompositmaterial? Kom komposit. Om man säger så mm. Gore-Tex var det ju först. Alltså ja. de här... Uh, Elexir. Elexir, mm. Gore-Tex faktiskt. Mm. Uh, de här, jag känner inte att de här är coatade. Nej. Jag har spelat jättekort på dem bara. Jag tyckte att de både lät och kändes som skitbra bra. Bra briljans, mm. men framförallt skön känsla. Mm. Jag, jag, jag har... Uh, Diadarios kotade mm. kan vara bra emellanåt, tycker jag. Mm. Mm. De vita paketet, alltså XL-kotade. Mm. Nej, NY menar jag. De är ju både XT och XL tror jag. Fan. Ja, men de vita ja, i alla fall. Ja, de testat. vita, Ja, ja precis. De, de, de är XS, faktiskt. heter de inte det? Ja, oh, det kan de heta. Jesus, jag säljer dem. Det är, oh. för det är pinsamt. De är också bra. Men det här tyckte... Nu är också de här i så här Tension Balance då, de här som, som jag har på de här nu. Eh, satte det på mitt V, som jag inte spelar på så jätteofta, men lite då och då. Mm. Och tänkte att det kan vara bra att ha fräscha strängar på den hela tiden. Och då är det ju så. Eh, och de här eh, är en speciellt då enamel coated så det är något specialgrej då. Mm. Nickepletterade med... Jag ska säga XS heter de vita ja, och, ej, och XT heter de ja. svarta. Tack. Uh, ja, förlåt. Jag tror inte att den här... Att, jag tror att man coatar strängen liksom, att det bara är linningen som är coatad på den här, inte själva kärnan också. Ja, För det var spännande när vi testade eh, Diadario, de att det var den som hade eh, coatad kärna också, var krispigare i Tony, Vilket mm. det inte borde vara egentligen, men mm. det var det. Uh, nej men jag slår ett, uh, ett slag för string jag är Testare. Mm. Uh, de är lite dyrare, sagt, men prova i alla fall. Det var ja. flaskan, uh, I know you will love it. Mm. Som sagt, jag är lite rädd för att hamna i ett dyrt specialträsk uh, igen. Men uh, jag måste göra det. Det tycker jag. Du har ju dem, ligger hemma. Ja. Som en, som, ett, som en mal mot ljuset dra sig till. Precis, och de jag spelar på är 10-48 då. Det är 10, mm. 13,5, 17, 26, 36 och 48. All right. Riktigt specialsätt. Ja, men det mm. är ju så att de ska kännas, eller att det ska bli så här jämn mm. tension på det. Mm. Mm. Testa. Det ja, är bra. Verkligen, mm. verkligen. Coolt. Och, ja, känner ni mig eller vill ni komma och testa här så får ni göra det om ni vill. Du ser på vet här, så att, Välkommen. Mm. Ja, vi... Vem vet? Det kanske hamnar i en musikaffär på Hornsgatan också. Ja. Här. Vem vet? Men du... Mm? Eh, vi ska säga tack och hej. Ja. Vi kör ingen vintage nästa gång. Nu har ni fått stå ut med det på två Det vet snitt. vi inte än. Nej, man... nej, troligtvis nej, inte. Nej, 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 det blir nej. Annat. Ja. <laughs> Då kanske vi ska prata lite om automaton. Det ska vi göra då. Spännande. Ja. Mm. Ha det bra! Ha det, bra, det, bra. det bra. Hej, hej. hej.